Northbike grundades redan 1965 i Sundsvall och hette från början Moped och Motortjänst. 2006 så köpte Jonas Ollert bolaget och bytte namn på företaget till Northbike Sweden AB. 13 år senare hade vi vuxit ur vår lokal vid Norra vägen i Sundsvall och den 6 april 2019 flyttade vi in i vår 7200 kvadratmeter stora nybyggda anläggning nere vid kajen i Sundsvalls södra brofäste. Men vi var inte klara än. I Umeå hade Northbike köpt upp de två lokala MC-handlarna Two Wheels och Norrlands MC samt powersportföretaget Motorbolaget. Under en period så drev vi verksamheten på två anläggningar, men 2020 slog vi upp dörrarna till vår andra 5000 kvadratmeter stora drömfabrik på Strömvägen 2 i Umeå. Idag tillhandahåller Northbike fordon från bland annat BMW, KTM, Ducati, Kawasaki, Triumph, Skido, Lynx, Can-Am och Sido. Men såklart även också kläder, hjälmar, skydd plus alla andra fritidsfordons tillbehör. I våra butiker kan du även botanisera bland Harley Davidsons stora utbud tack vare systerföretagen Harley Davidson Umeå och Harley Davidson Sundsvall. Att försöka sätta ord på den drivkraft som ligger bakom vår företagsresa är inte jätteenkelt. Idag är vi en av Nordens största återförsäljare inom powersport och vi har många gånger fått frågan om vad som motiverar oss att hela tiden utvecklas och bli bättre. Och vad är egentligen andemeningen bakom vår slogan Dream it, live it? Ja, svaret är som sagt inte jättelätt att svara på. Vårt mål har alltid varit att skapa vår vision av vad vi hoppas ska vara en drömbutik för våra kunder. För att åstadkomma det här så började vi med att fråga oss själva hur vår kärlek till produkten ser ut. Det första vi kom att tänka på var passion. Vi vill hävda att de saker i livet som får ditt hjärta att pumpa lite snabbare, de är värda att göras ordentligt. Vi säljer varor som förhoppningsvis ska göra det möjligt att låsa upp delar av ditt inre som du kanske tidigare inte haft tillgång till. Det kanske låter överdrivet och pompöst, men vi vet ju att en skoter, hoj eller en fyrhjuling faktiskt kan ge dig unika upplevelser som det på sikt blir väldigt svårt att leva utan. Den passionen vill vi att så många som möjligt ska få uppleva. Frihet är ju ett ord som ofta kopplas samman med de produkter vi säljer. Men vad betyder egentligen ordet i det här sammanhanget? Att köra motorcykel eller skoter kan ge en känsla av total frihet och kontroll. Den här typen av fordon har ju en märklig förmåga att skala bort vardagen och även om det kanske låter som en kliché så gör farten och vinden mot din kropp att dina sinnesintryck förstärks och gör det omöjligt att vara någon annan än dig själv i nuet. Och det är ofta känslan av att vara ditt riktiga jag som man upplever som frihet. Att hjälpa våra kunder att få uppleva den här speciella känslan, det är ett privilegium. Den tredje saken på listan över det som kan beskriva vår drivkraft är gemenskapen. Kör man till exempel Ducati så gillar man förmodligen per automatik alla andra som kör en Ducati. Men möter du någon som kör en HD ute på vägen så är chansen ändå väldigt stor att du även kommer att heja på hen för att du tycker att även ni har något gemensamt. Besöker man till exempel en motorcykelträff är det inte ovanligt att man ser två eller flera personer som vanligtvis kanske inte skulle prata med varandra vara inbegripna i djupa samtal om en specifik modell. Eftersom vi som jobbar på Northbike själva kör hoj och skoter och fyrhjuling och så vidare så är det svårt för oss att bara se på våra kunder som kunder. De blir istället jämlika och i väldigt många fall även vänner. Glädjen är kanske den viktigaste fundamentet i det som är en Northbike. Självklart finns det en massa praktiska fördelar med de fordon som vi säljer, men om vi ska vara riktigt ärliga så är det i 9 fall av 10 en önskan om att få ha kul som gör att våra kunder kliver in genom dörrarna till någon av våra butiker. Köra på bakhjulet är kul, köra lösnö lika så, och den som säger att det inte är mycket roligare att skotta garageuppfarten med en Can-Am Outlander än med en trött snöskyffel, han eller hon ljuger. Och vi har kommit fram till att det enda sättet att försäkra sig om att vi får uppleva den här glädjen är att se till att det vi tror på inte skiljer sig från det vi gör. Och det här är grundpelaren som vi har byggt företaget Northbike